De är inte kloka, sa folk och pekade upp mot Katarina-hissen i Stockholm. Det är en iskall januaridag 1912. Den dödsföraktande Malmstensgruppen ska ha en uppvisning som får folk att tappa andan. Hur vågar de, dessa cykelakrobater? Det är nästan 100 år sedan, men mycket är ändå sig likt. Människans lust att tänja gränser och längtan efter att sälja varor. Se där på den stora reklamskylten, Normal tvål. Fina grejer. Den här berättelsen handlar om reklam. En företeelse som inte alltid har varit så enkel inom idrotten. Hur gick det för våra hjältar i Malmstensgruppen uppe i Katarina-hissen? Ja, ännu en fantastisk föreställning förstås. Om de hade några reklamavtal förtäljer inte historien. Men visst vore de värda en sponsor eller två.